De senaste åren har jag träffat NHL-stjärnorna i deras svenska sommarparadis. Nu ska vi se hur de har det på andra sidan. Du kan inte bara gå i sådär. Åh nej. Hur deras vardag ser ut som proffs. I världens bästa hockeyliga. Ska vi dra till hallen eller? Ja, det gör vi. Vi ser omklädningsrummet. Kul. Kolla. Vit eller svart? Familjebil. Vit eller svart? Har du två? Är båda dina? Ja. Ska vi åka den här? Ja, det är bättre. Ja. Inte åka Porsche? Nej. Nej. Okej. Gillar du rap? Rapmusik? Rap är min taste. Rapsmus. Skämt. Bra skämt. Fan vad dåligt. Jag ber om ursäkt. Ja, det är ett hemskt. Fan, det känns som man övervakar mig nu. Polisen. Man blir lite nervös när man ser en polis, alltid. Framförallt här borta, de står ju motorvägen hela tiden. Ja. Det ser ut som Ukka-Pekka Lokkonen. Jag har varit jävligt förvånad att man var ute och sprang. Keybank Center. Det är vi här. Sjuka är, det där är Ukka-Pekka Lokkonens bil. Jävla fashion-entré ni har ändå. Är det redan entré? Ja. Vad fan är grejen? Vad fan vill du? Nej, är det riktigt på riktigt? Är det din entré? Ja. Vad fan förväntar du dig? Jävlar vad sjukt. Ja, det är inte så flådigt som man tror. Vi får se om det är så öppet. Vi får gå och prata med, vet du det? Security-killen orta. Ni har inga sådana passerkort eller? Nej. Nej. Är det vaktis? Ja. Säger man vakt? Hey, how are you? In the locker room a lot? Yes. Thank you. Yeah. Thank you, vaktis. Svårt att öppna den jävla dörren. Kolla, stanna där. Jag stannar. Ja. Ja. Kommer. Det är här inne som... Det här behöver inte vara fancy. Det är här, när man kommer in här det ska vara fancy. Ja, men här är ju fancy. Oj, Ja, oj. Printade på glas och grejer. Jajamän. Vart är du då? Här är den ju för fan. Gino. Malkins klubba. Igår så fick jag Malkins klubba. Jag tycker det är en riktigt häftig grej att efter sin karriär ha grymma klubbor liksom. Ja, det är skitroligt. Kolla på den här jävla vinkeln. Har man värmt själv eller? Kolla. Gino. Vad tung din var. Ja, jag kör extra vikt i den. Gör det där? Ja. Den var jättetung. Det är som en gammal träklubba. Har du extra vikt i den? Ja. Varför det? Är du så jävla stark? Nej, men det är... Ja, förrän juniorer fick vi aldrig... De bästa klubborna fick alltid B-varianten. Skojar du? Jag vet, nej, nu ska jag inte skicka dem. Nej, nu ska jag inte skicka dem över bussen. Jag tror vi fick Easton-klubben när vi använde. Ja. Easton körde med tyngre saker, eller tyngre klubbor. Antingen var de billiga eller så var det tunga klubbor. Ja. På något sätt hade du tunga klubbor. Exakt. Som junior. Så den här klubban, jag kommer inte kunna passa en puck när jag går och åker runt med en sån här lätt klubba. Så jag måste ha extra vikt i den. Hemligheten bakom Dahlins succé. Tyngd i klubban. Men det här känns jävligt oproffsigt som jag såg någon hade. Så när man trär på. Du skickar du vilken i bussen. Vad är det för skit liksom? Nej, men alltså, det är som liksom så här. Man köper till liksom, folk med 10 år. Jättesmidigt. Man drar på någon tejp. Liksom. Sjukast jag har sett faktiskt. Nej, det är det nya nu faktiskt. Är det? Ja, du är efter i tiden. Kolla här. Skinner. Samma.
Caddock Pose har ändå haft 1000 matcher. Jag kör med sånt. Åh jävlar! Det hänger en hel tjur i taket. Är det matchens lirare? Matchens lirare. Är det sant? Jag har inte fått den en enda gång i år. Går du stänga av fläkten? Tack. Du, det här var ju... De har ju lagt alla pengar på omklädningsrummet så sket de i entrén. Det är sjukt fint. Prioriteringar? Ja, det är riktigt jävla bra faktiskt. Var sitter du? Här. Varför sitter du här för? Jag gillar att sitta i mitten. Fick du välja eller? Ja... Nej, det är väl bara hänt egentligen. Men då frågade om jag ville byta och jag sa nej. För du A va? Ja. Är det något sånt att man ska sitta? Vissa gillar att sitta vid änden av mot en vägg och inte ha någon bredvid sig. Men jag gillar att köta skit. Vågar man titta här i? Ja. Väska. Inlines. Åker runt. Ja. Inte på match. Nej. Du på träning? Träning här. Gör du det? Och träningsrink är ju 10 minuter gång. Så och då åker du dit? Ja. Har du ramlat av någon gång? Nej, inte jag. Men det är många som har ramlat. Det är en liten nedförsbacke och sen så är det en list på, det är en dörr liksom, en list så alla bara flyger liksom. Vem har sämst platt då? Det är ett runt omklädningsrum. Här, Skinner. Precis vid dörren. Alla ska springa här. Ja, fast det är jävligt bra mot skärmen. Ja, just det. Vad kör ni på den då? Ritar de övningarna så innan träningen så du vet hur du ska göra? Bara sågar oss liksom. Ja, det är så. Ja. Är du med på den tvn då är det ju något. Då är det inget bra. Nej. Vi kan gå igenom här. Här är ju typ PP i periodpaus. Ja, du går in hit? Ja. Grabbar. Men vad då kör du uppkopplad också eller? Ja, ibland. Googla lite, how to... Säg alltså, passa mig så skjuter jag i mål. Vad är det här? Det här ser helt sjukt ut. Det här är ju chippen i tröjan. Som mäter hur långt vi åker, hur snabbt vi åker. All statistik som går ut till fans. Man kan inte fuska längre? Nej. Nej, det kan du faktiskt inte. Movie night? Ja. Popcorn? PK-möten. Backmöten ofta här inne. Ja, fint. Här är coolt. Ja. Här är ju... Hänger vi. Fan, här har ni det faktiskt ganska bra ändå. Ja. Kommer du hit, lite små surig, då tar du en sån här caramel. Ja, men jag hade hellre sett att det är typ så här kexchoklad. Får man smaka? Ja. Eller får du dras det från nillen? Ja, men det är lugnt. Jag bjuder på den. Nej. Vad gör det här då? Bara hänger? Hänger, käkar, kollar tv. Mycket JVM-kollande var det här. Här är ju... Vad som kommer vara på mat. Vad är det för mat imorgon? Kapprum. Det är någon här. Det är fan Upi, eller Ukapekka Lokkonen. Ja, det här då? Det här är ju mäktigt. Vad är det här? Jag vet inte. Rap. Sån skit man samlar på sig. Rapsmus. När ska du röka den här? Ja. Inte nu eller? Nej. Jag tror alla fick den här av Alex Tack när han blev farsa. Jag tror det är en sån grej man gör. Du rökte den inte? Nej. Ja, vad gör du här? Fixar frillan? Ja. Väger in dig? Måste du väga det varje dag eller? Nej, det gör jag för min egen skull. Jag måste inte om jag inte vill. Men... Nej. Pissoar? Ja, jag kan pissa. Dålig andedräkt eller? Många dåliga andedräkter inne. Största flaskan jag sett. Tar man en sån här mugg då eller? Hej, Uppi. Hi. Kanske. Swedish media. Show in the locker room.
Sorry, guys. No, We're sorry. We're sorry. I don't have a good enough body to be on that part. Hörru, alltså. Nej. Jag har inte bra kropp nog för att vara med på kamera. Här är ju kallbad och bastu. Hey, can we just take a peek? Yeah, go for it. Här är ju... Oj. Är det ett sånt basturum där? Ja. Ser ut. Alltså det är varmt, kallt och bastu. Ja. Förhoppningsvis en uppgradering här inom snar framtid. Det används flitigt. Men har det blivit sista åren att alla ska basta och bada kallbad? Ja, det verkar som att det är inne nu. Eller hur? Ja. Har det inte varit hela tiden? Nej. Alla pratar kallbad. Vad är det Här här är då? ju cool vägg. Åh jävlar vilket gym! Jävlar vad coolt! Ja, det är bra. Här är ändå bra. Ja. Jag har ändå varit i några omklädningsrum men det här måste väl ändå ligga ändå bra till va? Ja, alltså det är ju jävligt häftigt och coolt. Hur mycket kör du här då? Ja, det är väl 3 pass om dagen. Nej. Men du har blivit lite större, alltså så. Jag har kollat lite intervjuer innan. Du har lagt på dig lite va? Ja, Större och starkare. Hur mycket väger du nu då? 95 kilo kanske. Jävlar, det är mycket det. Ja, det är riktigt jävla bra faktiskt. Här går det inte att klaga. Otroligt. Här kan vi också bara kika in. Där är ju, jag vet inte hur mycket vi får visa men här är det ju mycket oskrivna regler. Här går du inte in om du är rookie och liksom du ligger ju inte på de här och chillar Va? om det är någon som har mer matcher än dig och det är mycket såna regler här inne. Vadå, du får inte behandling om du är rookie? Ska man bara bita ihop? Behöver du behandling så, men du går inte hit och tar en massage liksom. När gör man det här då? Om du verkligen har problem, då tar du en massage. Men du har ju ändå spelat här några år. Och liksom... Får du kan ta massage? Nu får jag ju ta. Ja. När jag kom hit så fick jag inte ta. När liksom skiftade det där? Vad är det? Typ efter första året kanske? 2 år? Men måste man vara bra också eller? Nej. Man kan inte spela 6 minuter per kväll och ligga här och få massage efteråt. Jo, alltså det handlar ju inte om hur mycket du spelar. Det handlar om liksom... När du är ung, då ska du visa respekt till de äldre och hela den vevan. Men du är ju 23. I det här laget är jag ju fan en av de äldsta. Nej, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men det är ju... Ja, så kan det vara. Nu har vi gått runt ett varv. Ja, ni har ju egentligen sett alla delar. Nu kan vi kan gå ut i skottrummet och kolla. Skottrummet? Ja. Och då står du här eller? Gött att få igång handleden innan träning. Högra krysset. Ja. Då var vi klara med den utmaningen. Vad är det här då? Så en skottmaskin. Pass kommer till det och så lyser upp här. På de lamporna ska du skjuta i krysset eller... Ja, det lyser där inne och så ska du pricka där. Så mäter den hur din reaktionsförmåga, hur snabbt du skjuter och sådär. På riktigt? Vad är det för high tech? Riktigt bra grejer. Hur ofta kör du där då? Då och då. Låter det. Här är jag mer. Men när du spelar så mycket, ni tränar ju varje dag du spelar. Du är ändå här och kör. Jo, men ibland så måste du ju bibehålla handleder och känsla med puck för att vissa träningar som back så handlar det om att defenda bara liksom. Ja. Gött att bibehålla handleder och sådär. Ja, det är bra. Vi har ju lite av en träningskultur eftersom att vi är ett jäkligt ungt lag så att... Ja, okej. Och när hamnar man i den här buren då? Bra fråga.
Här spelar vi two-touch innan matcher. Det är 2-nudd på svenska. Ja, exakt. Är du bra på det? Ja, alltså i det här laget för att amerikanare vet inte hur man trixar en boll. Du, jävlar, här är ju faktiskt lite påkostat och fint. Vad händer om du går över matcher och drar klubban på S1 och ramlar ner här? Vad som händer? Ja, Jag vet inte fan. det finns inte på kartan. Så gör man inte här. Nej. Fan, i Sverige kunde ju någon dra av klubban liksom. Jo, men det gör du ju där borta. Jaha, det här måste Här står du känna grejer. Ja, okej, förlåt. Han håller på att fixa isen sedan lacrosse-matchen. Åh jävlar! Det är så jävla gött när vi har power break. Ja. Och våra, eller om det är en, vad heter det? Så här, vad fan heter de? Skottare liksom. Ja. Och de missar en sån här jävla bit liksom. Så Ja. ligger de bara mitt på isen. Händer det? Ja. Händer överallt. Det är lätt hänt. Inte sådana där högar. Det måste man ändå säga till. Om... Hallå. Men du, ni sitter så jävla nära och gött där liksom. Men du, här kan man inte köra den här... Bra grabbar. Nej. Bra grabbar. Det här går inte förbi. Men det är tajt. Når du ner med fötterna? Ja, under matcher är det. Man sitter ju ofta framåtlutad så. Eller? Men man sitter och tuggar på tandskyddet lite och Ja. tänker att fan vad gött, jag spelar ändå NHL. Ja, eller Tänker du så. så ibland? Ja. Det måste du göra. 100%. Ja. Alltså njuta så här, fan. Spela ändå NHL. 100%. Ja. Det är jävligt lätt att glömma av, men det är fan viktigt. Ja, men det är det. Matchpuckarna. Det är träning dock. I frysen, alltid kalla. Är det skillnad på kalla varmpuckar? Ja, ja. Vad är skillnaden? Glider bättre. Sen är det lite hårdare också. Så ni kör alltid med kalla puckar? Ja. Den här ligger lite för länge. Den här glider. Och här är alla som har gjort något bra, eller? Alla som är något. Nej, det här är ju legender. Det är ju Men det var inte så många färska legender senare år, eller? Miller. Åh! Nu är jag Mogilny. äldre än dig, men han hade jag på hockeykort när jag var liten. Var det så? Ja, Alexander Mogilny. Fy fan. Så gammal är jag. Och Ja. Dominik Hasek. Tror du kommer sitta här? Nej. Tror du inte det? Nej. Om du vinner Stanley Cup och du är bra, då kommer du sitta här. Ja, vi får fan vinna. Kommer du vinna, eller? Ja. Ja, det är bra. Det är väl hur konstigt att säga nej på den frågan. Varsågod. Tack. Här kommer den. Jag har ingen aning. Men har vi sett allt, eller? Nu har ni sett allt, tror jag. Har vi fått med alla roliga detaljer? Ja, jag tror det. Jag var och kissade precis. Det står ju att tvätta händer och grejer. Som att ni är barn. Sen så var det en annan lapp där man inte får ta cannabis. Ja, men det är väl ändå bra. Att man inte gör det? Ja. Men jag tror de informerar för att vi måste typ. Okej. Man får inte ta cannabis när man spelar NHL. Nej. Tack för rundturen. Tack för allt. Själva. Tack för att ni kom. Det var fan vad grymt.